Linda Telenius, mer känd under namnet Linda Rosing, föddes år 1974 i Gurkstaden, eller Västerås som den också kallas. Under sin uppväxt tränade Linda gymnastik och var framgångsrik i sporten, men valde sedan att sluta i 15 års ålder när andra intressen kom in. Linda är kvinnan som har hunnit med det mesta och meritlistan är lång. Dokusåpa-deltagare, sångerska, glamourmodell, författare, partiledare, programledare, bloggerska och hon är även utbildad flygvärdinna. De vilda dagarna har hon nu lämnat bakom sig och lever ett lugnt familjeliv tillsammans med maken och artisten Peter Telenius. I köket står Linda för den enkla vardagsmaten, men om sanningen ska fram så föredrar hon att äta ute.